Och rollspelsfamiljen ger en uppsättning av fria leans och rollspel. Välkomna till avsnitt 9 av våran lilla väsenkampanj. Jag heter Frank Isaksson och jag är spelledare. Till min högersida så har jag Tirre. Vem är du? Hej. Jag är Tirre. Tresia Junesten också känd som. Och jag spelar Karna, en jägare. Väldigt svart och vit i sin tro. Det var mycket snack och alla var oresonliga. Varulvarna vägrade säga huruvida det åt människor eller djur. Vi har svurit att skydda mänskligheten, men ingen tycks ta det på allvar. Nu måste jag läsa på om varulvar. Men vi sprang därifrån för det blev väldigt hotfullt. Vi kom tillbaka i gryningen och det stod barn och kastade sten på lilla pojken. Jag vred örat på en av ledarna och barnen sprang iväg. Pojken berättade att han spelade fiol i vattnet för att hans far skulle kunna hitta honom. Och Andreas? Jag heter Andreas, jag spelar Ingrid som är lite mer lila i sin tro. Varulven är bundna i en uråldrig förbannelse. De tycks inte riktigt vara intresserade av att bryta dem. Och är lika stort behov av hemlighetsmakeri som vi är. De borde kunna vara bra bundsförvanter, men tyvärr verkar vi uppstarta möjligheterna. Tyvärr blev ju ingen i sällskapet biten, så vi kan inte heller studera ifall den sprider sig genom bett som legenden säger, eller om det bara är ärftigt. Och Patrik? Patrik som sagt, som spelar Rolf, numera försupne vagabonden. Alla är varulva! Fy fasen! Det här är hemska än vad man hade kunnat tro. Karna blev också jättearg för att alla sa konstiga saker. Och jag kan förstå det, för jag förstår inte alls. Eller ja, det kanske hälften av vad som sagts. Men vi vet inte alls vad vi ska göra nu, men vi kom på att Sofia kanske har blivit varulv. Karna är hemligheten monsterjägare. De säger att så är inte fallet, men hur ska man veta det, hä? Och så håller jag öga på dem. Ingrid var lite extra mystisk idag och säger väldigt mystiska saker. Hon vet verkligen jättemycket, så får lyssna mer på henne. Just det, måste låna pengar av Sören också. Alla alkohol verkar vara slut. Ja, hörni. Vad jag minns så var ni iväg på litet äventyr. Vi följde efter den här familjen Finkel ut i skogen. Och råkade ut för en stor bäst. Och insåg att ni inte var riktigt välkomna bland dem. Tog er hem sent på morgonen. Med någon slags oförrättat ärende. Jag vet inte, ni kanske tyckte att ni lyckades med något. Ni fick ju info om saker, men ni åstadkom väl kanske inte så det jättemycket. Kom i alla fall hem till huset där det stod en massa barn och kastade sten mot den här lilla pojken och ropade vette, vette, vettlös, vette, vette, vettlös. Han var lite skadad, han hade fått en sten i huvudet så där, hans mamma var lite upprörd, lite ledsen för att barnen var så elaka mot hennes pojk. Ni var dödströtta så ni tog er in i huset och ja, ni käkade väl någon macka eller lite något enkelt, lite bröd och ost eller någonting, och sen så gick ni och damp i säng. Ni var väldigt trötta, extremt trötta. Somnade, sov skönt, vad ni vet. Vem är det som vaknar av att det hamrar? Definitivt jägare, va? Vad fan är det som hamrar när du ska sova? Här är väl dags nu då. Dags att gå upp. Ja. Ja, det är ju illljust ute. Så här länge brukar du aldrig sova. Nej, det är illa. Du känner dig inte utvilad. Nej, men det är okristligt att sova mitt på dagen. Så då, inte för att jag är en god kristen, men det är ett sånt här talesätt. Så jag tar på mig mina kläder och ska kliva ut och se vad som försiggår. Det låter inifrån huvudlokalen här. Stora rummet. Och där står ju betjänten Algot.
Och försöker att spika upp en fönsterbräda som är på snedden. Han ser inte ut att vara bra på detta. Nej, du gamle man. Låt mig göra det här så kan du vila dig. Jaha, tack så mycket. Jag tänkte nu när jag inte behöver laga mat så skulle jag försöka ta tag i lite av det andra här. Ja. Det, marknaden kanske borde undersökas efter bananer. Ja, det ska vi nog se till att det kommer bananer. Vi har ju beställt. Vad är tiden på dygnet? Klockan är 10. Oj, jag har sovit jättelänge. Ja, i 4 timmar har du nog så. Ja, i 4 timmar. Oj. Nej, det var inte bra. Nej, det är bra att vara uppe och göra lite, ta igen all tid som man ligger efter göra. Jag har sagt till Ulrika att hon ska göra ordentlig frukostlunch till er. Ja, det låter bra. Arbeta på tom mage, det blir inget bra. Ska jag hålla den där brädan medan du spikar? Det ser ut att lite snett annars. Det är för att jag inte har mat i magen. Fast samtidigt, det är viktigt att fasta. Det är väldigt viktigt att fasta också. Vad ska du ta fasta på, sa du? Va? Man ska ta fasta på något, sa du. Ja, mellan jul och påsk. För däremellan kommer fastan. Jaha, ja. Ja. Det är bra det här. Ni andra ni hör också att det är en massa röstar ute så ni börjar väl vakna till lite. Sören ser lite under isen ut, Rolf. Oh. Okej. Okay. Han ser lite blek ut. Men han sover. Även Sofia ser ut att inte vilja vakna. Men hon är ju tonåring, Ingrid, så att... Får de sova? Nej, det är bara Sören. Så gott. Stänger vi den. Mat. Ja, så är ni hungriga nu? Jag har sagt till köksan att det kan bli lagom. Jag visste inte att ni... Jag trodde att ni skulle sova en stund till. Så att det serveras ingen mat för de 2 timmar. Nej, vi kan sova lite mer, va? Du bankar där borta. Varför bankar du? Vi arbetar. Va? Varför? Ja, varför förresten? Varför ska vi... Ja, vi lagar fönsterkarmen. Eller? Vad gör vi? Fönsterbrädan håller du på att sätta tillbaka. Ja, ah, fönsterbrädan är. Mm. Du vet inte vad det är du hamnar. Jag bara... Det. Ja, det var jobb jag tog över. Okej. Okay. Du får sparka upp de andra. Ja, du, Rolf kan hjälpa till med den här fönsterbrädan här borta. Den är också rutten så att den behöver komma upp. Om du håller här. Och Ingrid, du kan ta sågen där och så kan du såga till lite. Här. Ska jag såga? Sträcket där, du följer det där bara. Har du hållit i en såg förr? Det kanske är bättre du håller och får Rolf såga. Han är ju kar. Ja, visst. Den här ser inte så praktisk ut. Jag ska gå och ordna lite bröd och ost till som ni står i. Till. Göra väldigt kraftiga sår om man skär med den här. Ja. Vill du ha den? Ja, visst, jag kan ta den. Akta dig för den vassa sidan bara. Ja, jo. Mm-hmm.
Ni fixar i ordning lite där en liten stund. Tiden går fortare än vad ni tänker er och snart så kommer ut en rejäl med måltid. Ulrika, hon dukar upp rejält här ute. Det är ostar och det är nybakt bröd och det är gröt och det är frukter och det är bär och det är en liten paté av något slag och sådär. Det är första dagen på jobbet för Ulrika, så hon lägger ju manken till att imponera på er. Finns allt utom sprit vid bordet kan man säga. Och bananer. Finns inte då. Ja, ni får slå er till bords om ni önskar. Ah, okej. Okay. Ah, visst. Där kan vi göra mat, är väl bra. Ja, nu sitter den fast. Har vi massa potatis? Ja, vi har nog en... Alltså rå potatis? Ja, vi har ganska mycket potatis. Ja, det är bra. Okej, okay, bra. Tack. Det knackar på stora dörren. Jag tittar på de andra om någon annan är redo. Betjänten går dörren sakta. Han kommer in igen. Men kom. Han har med sig pastorn från Ramsnäs. Ni vet, Per Niklas Rundqvist kommer in. Ja. Ser han ut så? Eller vänta, vart ifrån? Inte från häxkytten. Han som var förklädd till den lilla pojken och hans mamma. Ja. Ja, och jag har varit nere i hamnen nu och jag tror att jag har fått napp. Ja. Det är en ångare som ska gå uppåt våra trakter om några dagar. Ja. Det är bara ett litet problem. Han vill inte ha pengar utan han vill ha arbetskraft. Ja, det var ju bra. Ja, alltså var det bra? Jag tänkte ni är ju fint folk. Ni kanske inte vet hur ni arbetar. Jag är inget fint folk. Jag är en arbetare. Ja, han sa att de hade problemet så att de inte kan rekrytera några pojkar och vara kolarpojkar. Så behöver de ha vuxet folk och arbeta som kolare så att de kan få upp skeppet. Ja, kan en pojkvasker arbeta så kan jag också arbeta. Ja, men det låter ju jättebra då. Då kanske vi ska göra överenskommelse med han då. Han sa att han kunde vänta i hamnen till i eftermiddag så vi kunde prata med han. Ja, det är bra. Jag har aldrig arbetat på ett skepp, men det vill bara lyfta till ena sidan till den andra. Jag vet inte. Jag är ju musikant, förstår du. Så jag har inte en aning. Nej, då kan det vara bra att prata med honom. Men då väntar jag här ute med familjen tills ni är redo och följer mig ner till hamnen. Det låter bra. Är det dags att pigna till, Ingrid? Varför ska vi jobba? Är du med förresten, Ingrid? Ja, det var det. Ja. Varför ska vi jobba? Vi bryter bröd. Ja, det är ju bättre än att betala. Ja, men ska vi åka båt? Ja, uppåt. För att ta reda på varför pojkarna har försvunnit och hittat döda. Aha. Det var ju ett arbete vi pratade om igår. Och en präst som säger att han inte har pengar. Han kan inte vara en bra präst. Jag har ju sett hur de rånar folk på sina söndagstjänster. Menar du rånar? Jag har aldrig varit med om en präst. De går ju runt med en pinne och hotar dem om de inte lägger saker i den. Jag har aldrig varit med dem. Jag har gått till kyrkan där jag kommer ifrån. Det är ingen som hotar med en pinne. Det kanske inte har så bra präst. Man kanske inte har så bra präster på vissa ställen. Har du varit med om det, Rolf? Vilket? Ja, att prästen hotar med pinne. Ifall man inte lägger något i kollekten. Kollekten...
Ja, du vet den du brukar tömma när du kan. Nej, men så jag har varit med både och. Oj, ja. Alltså, kollekten är ju för en god sak, men man kanske inte ska hota med spöstraff. Då är det lätt att de... Hur ska de annars vara rädda för Gud? Mm. Men det är väl inte syftet att vara rädd? Ja, antingen så betalar du för skydd eller så gör du det inte. Det är en jättebrandskatt. Det är en jättevälbetald metod. Jag kan inte säga att jag har så bra insikt i hur kyrkan funkar. Jag brukar bara... Nej, men det är de fungerar. Betalar man inte till kyrkan så blir man bestraffad. Brandskatt. Men jag har förstått som att kollekten går till de behövande. Ja, prästen. Nej, jag menar de fattiga och utstötta som inte har något levande. Ja, precis. Du är bara titta utanför och se alla fattiga och utstötta som har fått ett bra liv. Och titta på alla prästers stora magar. Han var rätt tunn, prästen. Det, han tycks inte vara en speciellt bra präst. Är han inte en bra präst då? Han verkar inte ens ha brännvin. Nej, det vin brukar de ha. Men har han ost? Nej. Alla präster har brännvin. Du får eller ost. En tygbit när du är liten. Eller ost. Det finns de två. Ost. Han kan ha ost också. Jaha, okej. Okay. Jag är förvirrad. Eller honung. Men hur ofta går ni till kyrkan då? Vi har ju faktiskt inte gått till kyrkan här i denna staden. Och vi ska ju till en kyrka på söndag. Yes, jag och Rolf, vi gick ju lite kyrkan när vi vandrade upp hit. Det var nog de första kyrkorna jag menar, ja, så i alla fall uppåt här så var det ett tag sedan. Vet ni vad? Jag ska hålla ögonen öppna när vi ska till begravningen på söndag. Det låter som en bra idé där, Kana, att hålla ögonen öppna. Man vet aldrig vad man kan hitta i en kyrka. Ja, ska man leta så ska man inte ha ögonen stängda. Nej, precis. Bra råd. Det var ju ditt råd. Och därför var det ett bra råd. Mm. Det är lite råd. Rabalder ute på gården. Nej, nu kommer de där pojkvaskarna igen och håller på att kasta sig. Då ska jag vrida av dem öronen, säger jag, och vi reser med upp. Det finns gudsfruktigt folk har ätit upp sin frukost. Nu ska de få se. Börja kavla upp ärmarna. Skjut inte någon idag, okej? Okay? Vad är det som händer här ute? Laga ut och se vad det är också. Förgrömmade unga att de ska hålla på och reta sådär. Det är sådana rätestickor är det. Och de kastar sten på pojken. Det här det händer. Här står det två. Vad är det nu? Där nere. Jag måste bara flytta med husen. Vad är det som händer? Alltså de lägger ju inte av. Hon säger att de har hållit på att kasta sten hela mörra. Och... Jag börjar rusa. Mitt i hans mening. Innan du springer. Innan du springer, slå ett uppmärksamhetsslag. Okay. Du ser ju pojken stå nere vid stranden. Och han spelar ju såklart på sin lilla fiol. Två lyckade. Oj, ja. Du inser ju att det är en massa pojkar som kastar stenar uppe. Men... De kastar liksom inte primärt på pojken, utan bredvid honom. Bredvid? Jag går fram då. De försöker kasta förbi honom. Vad är det där? Aha! Vad är det där? Hör du? Jag går dit. Hej! Anna! Han är i Gyllengröjts namn. Nej. Jag kände igen han gubben. Det var ju den där lilla gubben som käkade gröt häromdagen. Ja, jag verkar springa in i buske och trassla in mig och kom inte förbi. Var tog du vägen? Ja, han försvann. Rolf, såg du? Ja, han sprang runt hörnet. Ungarna slutar kasta sten där en stund. Sluta kasta sten! Annars vrider jag öronen av er! Och sedan era näsor! Och sedan tummarna!
Ja, de ser lite oroliga ut. Du ser, han är en tuff pojke som du vred om örat på igår. Han ser moloken ut och kliver därifrån. Se er här en gång till! Då tar jag er, hör ni det? Vette, vette, vette. Så de springer iväg. Tack så mycket för hjälpen. Du är så god. Du, Kana heter du, va? Ja. Ja, du har ett stort hjärta, har du. De håller på hela tiden. Vi vet inte varför de håller på. Det är så elaka mot vår pojk. Eller dålig uppfostran. Ja. Dålig uppfostran. Så där ska man inte bete sig. Så där skulle aldrig vara en lille pojk Harald göra. Nej. Nej, det är bra. Vi har ju uppfostrat honom att, vara, ja, att ta hand om sina medmänniskor. Som en kyrkans person ska göra. Han är ren bakom öronen. Ja, det är jag nog, tror jag. Ja. Jag försöker tvätta han så gott det går. Om han bara lägger sig ifrån sig sin lilla fjol. Ja. Ja, men det sprider glädje. Eller hur, Rolf? Du har väl en hund? Har inte du det? Eller är det istället för en hund? Eller du har en hund med det? Du, nu var den där lilla gubben igen. Såg du honom, Rolf? Ja, jag såg någon som sprang när jag åt. Det är alldeles för tidigt. Du, vi går åt varsitt håll. Jag går rakt fram och du går åt det hållet. Varför det? Varför vill du prata med honom? Men han, jag vet inte om han är en inbjuden gäst. Annars så, vad heter det? Trespassing. Vad heter det? Du är sen spakten, va? Ja, precis. Men, jag har stort allvar på mitt nya ämbete. Ja, det ska jag också göra. Jag måste bygga en sak i ett av husen. Ja, vi kan inte göra det. Vi kan gå och kolla först. Mm. Du hör genom den trasiga fönsterspringan där vid. Mm. Någon som... Du känner igen den lilla gubbens övre hatt. Kan du langa ut lite eller? Bjussa lite? Ja, det är klart. Jag plockar på lite sylt och lite bär och lite gröt om vi har det. Och Rolf, du ser den lilla gubben som står där och plockar emot lite mat genom fönstret där vid. Ja, det hade jag med gjort. Han piper iväg neråt. Jag bara kollar så att det inte Karna är nära. Uthuset där nere. Inte någon frukostrum får man. Ja, det var den sista skinkan. Ja. Psst, har du lite hembränt där inne? Nej, men jag kan bränna någonting. Gör det sen. Ställ ut dig ikväll. Ja, du tänker på alkohol. Ja. Jag tror att det skulle vara bra ifall du inte tog det på ett tag. Det verkar prata väldigt mycket mer med dig än vad väsarna gör för tillfället. Jag är väsaret. Nej, du väsar. Det är en skillnad. Jag går iväg. Vad bra försök. Hon är för bra, hon är för smart. Ja. Åh, Karna. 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 Hallå, Karna. Ja. Åh, hej. Jag har druckit så mycket te du. Jag fick reda på någonting. Vad? Man kan locka fram den där tomten. Men man måste ställa ut en flaska då. Aha. Men var bor den där? Jo, det får vi reda på om vi ställer ut hembränt kvällen. Hembränt? Ja. Har du hembränt du kan ställa ut? Nej, det är väl lite det som är problemet. Men det borde finnas någonting. Någonting. Bra. Ja. Då gör vi det. Har inte du pengar? Alltså, kolla i mina fickor. Nej, jag har faktiskt inga pengar.
Det är typ en hel krona för en flaska, vet du? Ja. Det är hemskt. Jag gav ju mina pengar till Sören. Ja. Där gör de nytta. Ja, ska vi gå tillbaka in och äta upp då? Ja. Åh, Ingrid! Mm. Har du ätit upp allt? Nej. Hon har ätit upp all sylt och all skinka hon gjort. Jag kan förstå det. Nej, jag tar väl det som är över. Väldigt mycket har hon ätit för att vara lilla Ingrid. Nu var det... ungarna kastade sten på den där lilla gubben. Springer den runt här på i trädgården. Ja, kan de se honom? Tydligen kan de se honom. Kan det vara en sån här barngrej? Mm. Ja, eller så har vi gjort honom för stark. Va? Hur menar du? Eller så är det fredag idag. Mm. Vad menar du för någonting? Jag vet inte. Du vet inte själv vad du menar. Nej. Du bara säger ibland så kommer strömmarna in och passerar samtidigt som jag öppnar munnen. Nej, därför Ingrid är så smart. Är det definitionen av smart? Ja. Hur vet man att det är en ström? När du känner det så kommer du förstå det. Så du känner ingen ström, Kana? Känner du en ström? Men jag är inte smart. Nej, jag känner nog inte en ström heller. Mm. Okej, så vad gör vi idag? Vi kan gå ner till hamnen och prata. Uh-huh. Vad ska vi göra i hamnen? Varför ska vi prata och varför ska vi skyffla kol? För att resten var fattig och hade inte plundrat sitt kyrka. Eller ville inte dela med sig. Oavsett så är huruvida... De har ju fått pojken att stå och spela för pengar hela tiden. Det tycks ju vara lite av vad de försöker göra också. Oavsett den ekonomiska situationen, det är inte vad jag har att göra med, så är det ju att vi ska åka för att ta reda på vad det är som dödar av de här pojkarna. Och att färdmedlet då är att arbeta sig på den här båten upp, tycker jag är mycket bättre att arbeta än att faktiskt betala. Ja, våra arbetsgivare borde ju betala för det. Jag tänker att det är därför vi ska ha den här diskussionen med båten. Jag tror inte vi kan prata med båten, men det var en intressant tanke. Jag gillar hur du tänker. Du är säker på att du inte fick en del av strömmen. Båten kanske vill att vi följer med. Jag gillar hur du tänker. Ja. Ja. Det hade jag inte tänkt. Och båten vill... Okej. Okay. Ja. Nej. Kanske vill att vi följer med. Och då är det att den då menar du har kommunicerat då att vi ska hjälpa båten och ta oss. Du hade ju inte sagt båten ifall du inte hade menat båten, även om du egentligen trodde att du skulle säga med dess förman eller kapten eller vad det nu är på båtar, så sa du inte det. Eller hur? Det är sant. Vi ska alltid lita på våra instinkter. Jag tror att du känner hur det allting strömmar igenom. Du behöver bara sluta vara rädd för det. Aha. Du är rätt duktig på att hålla din mun öppen och bara säga saker. Så jag tror att det finns rätt mycket visdom i det. Ja, det är inte vad jag har blivit anklagad för innan. Eller anklagad kanske var sitt ord. Nej, du tänks ju tänka lite med kniven om man säger så.
Ja, jag är jägare. Jag bor ute i skogen och arbetar som jägare. Det är ju det är instinktivt. Ja, det handlar ju om en livssyn skulle jag säga. Att om man är jägare så är allting villebråd. Ja, förutom människor. Är du säker på det? För att du har ju skjutit folk som du trodde var människor. Nej, som jag trodde inte var människor. Eller? Jag har ju faktiskt, jag sköt ju henne. Men det var ju självförsvar. Då var det inte att jag var på jakt, utan det var självförsvar. Så att en björn som annars är fredfull kommer på dig på en väg, så kommer du inte skjuta björnen. Jo, för då är jag jägare. Då är du självförsvar. Nej, nej, då är jag jägare. Men mot människor är det självförsvar. Jag tror att du ljuger för dig själv just nu. Nej, nej, nej. Jag är jägare. Och jag är allt jägare är med djuren. Nej. Att jag fattar ingenting av den här diskussionen. Det finns mer än bara jakt, Karna. Gud. Det är... Ja, kanske. Och bananer. Ja, precis. Det finns mer än bara jakt. Ja, nu är vi på jakt efter mördare. Eller mördare. Ja, men vi kanske inte ska mörda mördaren. Algot har tagit på sig sin fina rock. Jagar någonting innebär inte att vi ska nedgöra det. Det beror ju på om de är ett hot emot mänskligheten. Vi har ändå svurit en ed nu. Ja, men vad som är ett hot mot mänskligheten? Vi måste ju se varför och om de utgör det på riktigt. Ibland så kan det ju vara en förbannelse som gör att de utgör ett hot. Och allvarligt talat, om vi bara skulle nedgöra vad som är hot mot mänskligheten, så skulle vi ju ha Uppsala blodbad här när vi tog hand om nästan alla människor. Har du inte sett hur mörka de är? Vilken mörker som ruvar i deras själar? Jag tänker att sådana saker får Gud avgöra. Eller lagen. Den här kristna guden är inte speciellt duktig på det. Nej. Eller, varför tvivlar du på det? Du bara titta på världen. Du är inte duktig på att avgöra vem som är god och inte. Du menar det finns inga gudar? Ja, men det är väl klart. Det har du väl sett redan? Har du inte känt det när du varit ute i naturen? Jag känner att det finns en gud. Du har väl känt när du har varit ute i naturen? Har du inte känt dig uppfylld av frid och lugn och harmoni? Det är väl Guds verk. Fast hur kommer det sig att Gud i sådana fall bara finns i naturen och inte i närheten av kyrkor? Det gör det ju. Prästerna för ju Guds talan. Och ändå så pratar gudomligheter bara med dig när du är ute i skogen? Nej. Nej, det har jag inte tänkt på. Nej. Ja, det är intressant. Jag ska tänka lite på det. Det vore... Ska vi gå? Som sagt, ja. Algot har tagit på sig sin finaste kostym eller sin finaste rock. Du inte vill bära på väg ut genom Nej, vi går. Vi kan gå. Ja, då går vi. Skulle ni ha något mer än bananer i hamnen? Ägg. Ägg och bananer. Jag gillar ägg. Jag har några hönor hemma. Jag förstod att herrn sökte mera sprint också. Ja, just det. Det behöver vi, ja. Det är helt sant. Jag menar prata med en liten gubbe. Ja, och vi är skyldig detektiven flera flaskor också, så det kan man bara ha några på lager. Är vi verkligen skyldig om dem? Mm. Ja. Jaha. Är inte han skyldig oss lön? Jo, just det. Pengar. Han är skyldig oss pengar också, ja. Nej, det är ju inte. Det har ju vi tagit. Ja. Va? Jag har ju skrivit kvitto. Eller ja, någon skrev ju en lapp. Har du gjort det?
Nej, det var inte jag. Det var någon annan som skrev. Var det Sören? Det var Sören. Ja, ja, men jag börjar gå då. Ja, vi ska ju till hamnen. Vi slår följe. Jaha, ja, ja. Ah. Var är hamnen, Alfred? Var är den? Den är vid södra lastkajen här nere. Och är här nere? Nästan ända nere vid hospitalet. Ja, ah, där. Där då. Nu går vi. Rocks to face the elder god. Hurra, hurra. Ja, det går ju rätt fort för er och Algot hänger inte alls med. Han går väl kanske en tiondel så fort som ni. Visst, ni luktar ruttna skit. Ja, ni kommer ner till hamnen. Det är ju inte en sån här stor kuststadshamn, utan det här är en sån hamn där lite mindre skepp som går på ån kommer upp. Ångbåtar och annat. Där ligger det ett, kan det vara, totalt ett 30-tal skepp i olika storlekar. De flesta är ganska små, men det finns två stycken lite större fraktskepp. Och ja, det är egentligen bara två skepp som ni bedömer kunna vara stora nog att kunna frakta sig ända dit ni ska liksom. Därför tog vi inte med prästen, insåg jag nu. Han skulle väl komma hit? Han skulle ju möta oss här. Vill du att vi går tillbaka och möter honom någon annanstans? Nej, nej, nej. Här blir det bra. Jag hade bara glömt av konversationen vi hade för 20 minuter sedan. Det var ju du som pratade med honom. Ja, precis. Hon lyssnar på annat. Alltså jag, i och för sig, jag förstår det med tanke på er diskussion. För det där, alltså jag minns ingenting om någonting längre. Ja, men jag minns att vi skulle arbeta på båten och därmed var jag nöjd. Vi? Eller ja, det var det initiala och jag sa ja. Nej, du sa att du skulle arbeta. Ja, men tanken var väl att alla skulle arbeta. Det var ju en god tanke. Hur långt bort är det vi ska åka egentligen? Det var ju en bit upp. Var det ni som ville ha jobb eller? Ja, för att segla uppåt i landet. Ja, han var här och pratade med mig. Han sa att ni var rediga arbetare. Jag vet inte, har ni fler som tänker hjälpa till eller ni ser lite klena ut? Har inte de fått så mest på Ingrid? Klen! Inte klen. Han tittar mest på Ingrid i sina fina kläder. Ja, ah, okej. Okay. Ja. Ja. Vad har ni erfarenhet av att jobba, eller? Ja, jag har erfarenhet av att jobba. Jag är inte på en båt. Klarar av att skeppa kol? Ja! Ja, du ser en spade där borta. Får jag se? Ja, jag går fram. Hugg ett tag. Glatt och frisk. Ja, du är väl kompetent. Du har väl grepp förr, eller? Ja, det har jag. Ja, du duger. Du får följa med. Det blir jättebra. Ni andra? Ja. Vad kan man göra mer än att skiffla kol? Ja, det är ju kolar, pojkar. Jag söker. Rolf, du är stark. Du kan göra det. Du kan också skiffla kol. Ja, jag antar det. Alltså, han sa att ni är 6 stycken. Stämmer det? 1, 2, 3. Vi är 3. 4, 5. Ja, men Sören och Sofia ska väl följa med också. Alltså jag bryr mig inte hur ni löser det, va? Men vi behöver ha 2 skift som skifflar kol dygnet. Nej, också. Så att, ja, men vi är 6. Vi är typ ännu fler. Om det är någon av er som är klenare än andra så får de andra kompensera för det. Jag ja, vi har flera andra som kan hoppa in och hjälpa till också. Det är inga problem, vi löser allting. Prata med Karna här ifall det är något problem. Ja. Ja. Du kan prata med mig om det är ett problem. Karna? Ja.
Är det inte en bananbåt där borta? Ja, nu tycker jag vi har pratat färdigt här. Jag är nöjd med den här konversationen. Jag tackar för mig. Men när han sa att ni hade speciella arrangemang. Speciella arrangemang kan du prata med Ingrid om. Och Rolf. Jag går. Han sa att ni ville bli upphämtade neråt häxmåla, eller vad hette det? Häxkatten? Ja, han sa att det fanns något färjeläge där nere där ni ville bli hämtade på söndag, stämmer det? Ja, är det sagt så är det nog så. Ja. Jag vet inte. Ja, han sa att ni skulle ge mig detaljerna. Det är Kana, det är hon som har alla detaljer. Hon ja. Som just sprang. Ja. Ja. Jaha. Men... Vi tar med henne så löser vi allt. Mm. När vi åker. Alltså. Då är hon med. Jo Kana, det är minsann en bananbåt. Men bananlårarna ser ju rätt tomma ut. Ursäkta mig, varför är lårarna tomma för? Ja, vi har sölt alla bananerna du ätit igår. Sen smör i solsken. Vänta lite nu, jag börjar kolla här. Är Alfred här någonstans? Nej. Så sakta som han gick, han lär inte vara här på en timme. Men ska de ut på marknaden? Ja, det är redan sålda, det vet jag inte vad då. Vad menar du med sålda? Det är ju inte alla som har fått bananer. Nej, det brukar ju vara kö när vi kommer, vet du. Men det här är information som inte jag har fått. Ja, det var ju synd att du inte uppdaterar på informationen då, men jag vet inte vad jag ska göra åt det. Ja, sen. Nej, det här är... Det måste ju bara rota runt i lårarna om det finns. Vad gör du på min båt? Kan du vara vänlig och gå tillbaka upp på kajen med? Ni kanske har missat någon. Det finns en gammal brun här så som vi hade tänkt göra en soppa på. Vill du bjuda något för den eller? Ja, den kan du få någonting för. Den är helt svart. Den där du kommer ihåg var ju liksom mera gröngul liksom så. Men de kanske funkar svarta också. Men den färgen ska det väl inte vara? Ja, det ser ut så när det är lite äldre, när det inte har varit kyld ordentligt, vet du. Vad går de att äta då? Ja, det är klart det går att äta. Det är ju sötare så här, vet du. Det är ju mer som godis, är det? Godis har jag aldrig ätit. Men... Gotter då? Eller vad säger ni här uppe? Nej, jag kommer inte här uppifrån. Nej. Alltså, ni kan inte bara sälja av alla bananer direkt. Ni måste ge alla en ärlig chans att få komma. Jo, men det är ju handlarnas roll att göra det, vet du. Nu har ju fyllt upp sina förråd, så nu... Fast Alfred brukar ju komma hit och köpa bananer. Men nu har ni faktiskt inte väntat på honom. Ja, är han med på listan då, menar du? Han måste vara med på listan. Han har köpt bananer innan. Ja, 3-4 leveranser här. 3-4 lårar här som inte är utlämnade än. Så se här. Vad sa du? Han hette Alfred. Jag har ingen Alfred här. Vad heter han då? Heter han inte Alfred? Vad heter han på Fondrit? Var är han? Jag har tagit helt fel. Har du tagit bort honom? Nej, där uppe. Okay. Vad heter han? Algot! Testa Algot. Finns det en Algot där? Jag har ju inga privata namn här, vet du. Så. Nej, du kollade ju upp en Alfred och nu är helt plötsligt, det gick bra, ett privatnamn, men nu på Algot går det inte. Nej, men det är ju så, det är ingen som heter varken Alfred, Algot eller Sven eller Kalle eller vad du nu vill. Jag har inga sådana namn här. Jag vet inte vad du vill att jag ska göra åt det. Ja, men nu kan jag säga att nu är jag faktiskt... Får jag fråga en fråga förresten? Vem är du egentligen som kommer här och styr och ställer med mig så här? Jag jobbar i Gyllenkreutz-slottet. Har du spanat in det? Gyllenkreutz, säger du? Jajamensan. Ja, men där har vi ju en beställning, vet du. Ja, du har det? Ja, det ja. Ska du Men veta. Då ska jag stå här och vakta så inget händer fram tills Algot kommer. Och vad har du tänkt skulle hända med den här låren? Jag vet aldrig. Det finns hot, har jag en person, en Ingrid, som har sagt mig. Det finns mycket hot där ute.
En sak slår dig. Det här är ett litet lår. Och de andra är större? Lite. Nej, nej, inte så. Men det, du minns ju att det var väldigt gott med bananer. Så ja. Att, det hade, alltså, din dröm var nog att det skulle vara liksom en sådär en gånger en meter. Ja. Kanske mer några decimeter på alla håll. Och är det bara den låren? Ja, det är ju de tre lårarna, men det är ju bara den som är till Gyllenkreutz. Nej, jag tycker det ser ut som det är tre till Gyllenkreutz. Jaså du, det säger ja. Du. Ja, men du har fortfarande inte sagt vem du är, du. Ja, men jag är Karna, heter jag. Ja, men hej på dig, Karna. Det är trevligt att råkas. Jag förstår att du är förtjust i bananer. Det stämmer. Mm. Du har lite samma blick som barna brukar ha när vi lägger an här i kajen, vet du. Det brukar vara, det brukar stå här och hoppas att det ska få en liten bunsbit. Vi brukar ta en banan så brukar vi skära upp den i små bitar och kasta till dem. Och det är så här, vet du. Ja, men varför gör du inte det nu? Jag kanske behöver ett barn. Därför att det var det när vi anlände vi brukar göra det, vet du. Ja, men jag hävdar ju att den här informationen var bristfällig. Det har ju inte kommit ut till alla. Jag kan inte låta bli att notera att jag bad dig gå av mitt skepp och fortfarande står här uppe på relingen. Ja, men jag förhandlar. Tänk, och vad är det? Vi, alltså, in, lyssna, blick. Ja, mellan dig och mig, Karna från Gyllenkreutz. Vad är det vi förhandlar om egentligen? Vi ska få köpa tre lårar. Och han tittade, han synade dig från topp till tå liksom. Och det tror du att du har råd med? Ja, det har jag. Jag är en jägare. Jag har mycket att förhandla med. Det har du, ja. Ja. Nu ska vi se här vilken årstid det är. Var det i dagboken? Det är hösten. Japp. Ganska sent på hösten. Land kommer. Och jag har många fina pälsar som jag är väldigt stolt över. Och när man är ute på till sjöss, då blåser det mycket. Och man vill gärna ha täta kläder så att man inte fryser. Och som dessutom skyddar mot regn och plask från vågor. Och de här med vattentäta. Jaha. Mm-hmm. Det säger du. Nu är det ju i och för sig så behöver vi väl kanske lite skydd när vi är ute ute till sjöss. Det behöver vi ju, men jag vet inte, du har ju ingenting att visa om. Jodå. Utter och bäver. Ja, det var väldans massa du hade där. Mm. Ja, alltså jag har det mesta. Ja. Så. Ja. Och just mot vatten så kan jag rekommendera bäver och utter. Mm. Det är ju bra att du berättar det för sjöman. Vad det är för skinn vi behöver ut till havs. Jajamensan. Bara... uppskattar jag. Karn från Gyllenkreutz. Ja. Ja. Du var rolig än du. Ja. Var hittar man sådana som dig då? Ja, jag kommer ifrån inåt landet. I en liten stuga i skogen. Just det. Där det finns gott om byte. Ska du ha en sup eller? Ja, kan jag ta. Han tar fram en plunta och bjuder lite. Ja. Det är det starkaste du har smakat sen du var ett skogs. Jag försöker att inte hosta. Mm, fick lite hår på bröstet där, känner du. Värme gött det. Jaha, du Karna från Gyllenkreutz. Vad tänker du att vi ska göra åt att jag har två lårar som står i namn här? Vad tänker du? Besväret är att jag ska släppa ifrån med dem. Och stå här och förklara varför de inte ska få sina leveranser. Att du har viktigare kunder att nu bemöta. Och att det inte helt enkelt täckte till dem. Mm-hmm. Ja. Och då tänker du att mina stamkunder kommer uppskatta då att om jag har lovat att lägga undan och så när de kommer då för att de går lite saktare än andra så där så
så finns det ingenting till dem. Är det så du tycker man är bra och framgångsrik handelsman? Så var det ju för mig. Det fanns ju inget över till mig att handla. Du har ju fått det där svarte där. Ja, och nu var ju de helt ute. Ja, jag kan... De har ju faktiskt gjort en beställning, vet du. Ja. Men jag har också gjort en beställning på de där, pekar på alla. Om du nu kommer från Gyllenkreutz, som du säger, då är det ju den som är din beställning, inte de två. Ja, än så länge. Det är det vi nu förhandlar om. Mm. Hur mycket saker har du på dig, Karna? Nej, alltså, det var jag tittade på det. Värdesaker har du? Vad har du för... Jag har ju resources 2. Mm. Och vi sa ju att du hade lite skinn och grejer som du kunde använda som byte. Så. Men resources 2 är ju inte... Du springer inte runt och är någon sprätt sådär. Du har väl kanske ett skinn liksom. Du kanske har ett mårdskinn eller sådär. Så du kan byta ett bra tillfälle. Jag tänker ju att jag har... Du har, bara för att klargöra, du har ju... Ja, du kan skaffa så, men du har inte här massa skinn, har du inte. Några kanske jag har tagit med ändå när jag är på resa för att... Alltså, du kan få ha ett utterskinn liksom, men det, du har fortfarande inte sådär så att du impar på honom. Alltså, för tänka du att det här är i princip första åren det ens finns bananer i hela Skandinavien. Det här är... Mm. Hans business är som att pära guld med smörkniv. Mm, mm. Du kommer och vill handla snäckor med honom. Vi är på den nivån liksom. Ja, men jag... Ja, så det alltså... vill du och jag att jag ska lämna ifrån med de här lårarna då för att du ska ha... Ja, för att du ska byta bort ett utterskinn. Ska du ha en utterskinn? Jag vill bara påpeka... Ja, tack. Jag vill bara påpeka att på den här resan så kommer jag ha bulor i mitt gevär till ert förfogande. Om det kommer, om vi får syn på en säl kanske, eller en tillutter, eller en bäver eller något annat som går att skjuta och få mer päls. Så givetvis är det någonting som ni kan få första king på. Och även om det kommer annat obehöriga personer som... Som vill in och göra något dumt. Så givetvis försvarar jag ju båten. Du vill alltså ha tjänst på båten som någon slags vakt. Är det det jag hör? Och skyffla kol. Alltså på resan upp. Och sen även på resan hem. Du vet att du är på en annan båt nu, va? Just det. Ja. Han bara tittar på det, va? Skyffla kol, ja, det hade väl få göra, men jag... Ibland argument. Wasted. Ja, Gud, jag dör. Jag kan komma med lårar med mer päls helt enkelt. Vi skriver en skuldsedel. Eller så gör vi inte det. Så du har en hutt till. Ja, jag behöver. Du var ju rätt rolig att lyssna på, var det ju så. Jag måste ju ändå fördriva tiden här nu medan... Ja, jag förstår det. Vänta på att det kommer. Jag håller ju på att försöka förbättra mina människokunskaper, så att säga. Det är ju mycket att jag bor i skogen och pratar väldigt sällan. Det här är nog mest jag har pratat med en människa väldigt länge sedan. Tänk att jag nästan märker att du inte är så vanlig folk. Nej. Det kan ju bli rätt ensamt ute till havs med ibland, så att jag kan ju känna igen mig lite i att... Ja. Men då vill jag ta en beställning till nästa gång då. Ja, men det går bra, ser du. Ja. Ska vi sätta det på Gyllenkreutz då, eller? Ja. Och då ville du ha 3 lårar. 5 lårar. 5 lårar, och det har ni råd med. Japp.
Han, den skröpplig gubben som var här sist, han såg ut att knappt kunna betala för den låren han har lagt undan. Ja, men nu är det skillnad. Då var jag inte på plats. Nu är jag och fler på plats. Alltså, du, Karna från Gyllenkreutz, får jag fråga, vet du vad en sån går på? Nej. Nej, jag förstår nästan det, du, Karna från Gyllenkreutz, att du inte förstår det. Ta en sup till här nu innan jag berättar det. Ska vi ta och gissa lite? Gissar vi, har en gissningslek? Vad är det vi gissar om? Hur många båtar som kommer sjunka i hamnen ikväll? Hon skulle gissa vad en sån där lår med bananer kostar. Vad jag inbringar på dem här i hamnen? Oh, det var en bra fråga. Du ser lite självgod ut, så kanske en god nattsömn? Nej. Betalar dina arbetare väl för det? Jag betalar mina arbetare väldigt väl, ska du veta. Det gör du. Då tjänar du nog inte så mycket pengar, för arbetare som tjänar för mycket arbetar inte så bra. Jo, de arbetar väldigt bra, mina arbetare, ska jag säga. Och just nu är det inne i hamnen och sätter sprätt på pengarna. Jag ska bespara i detta och berätta, för att jag får 50 riksdaler för en sån lår här i Uppsala. Hade jag varit i Göteborg så hade jag bara fått 25. Aha. Men ser du, det är det som är det finurliga, att jag köper en rätt. Du kanske ska köpa en banan då, Karna. Nej, vi har en lår här. En lår är Algot på väg och ska köpa. Asså? Ja. Oj, vad mycket pengar han har, det har han inte sagt. Ja. Får det lov att vara en sup till er här med, eller? Ja. Alltid trevligt att ha lite sällskap här. Ligger Göteborg någonstans? Göteborg ligger på andra sidan landet. Drick inte allt. Andra sidan. Det är lugnt, jag har mer där det där kommer ifrån. För om vi var upp och ner nu, skulle vi betala halva priset? Ja, det kan man väl säga. Om vi hade varit där så hade det varit billigt. Precis. Om Karna står på händerna så är vi i Göteborg, vi betalar halva priset. Du är lika rolig. Är du också från den där Gyllenkreutz, eller? Ni verkar vara ett roligt gäng. Ja, det är hon. Och Rolf är med. Jag är skuggmästare. Ja. Vi är representanter för Gyllenkreutz. Mm-hmm. Är det någon sån här adel? Vad gör vi här förresten? Nej. Söker du sälja dina tjänster på att skjuta folk igen? Usch, nej, vi är inga adelsgubbar. Usch, fy. Ja, men det är ju det arbetet jag håller på med. Jo, hon erbjöd sig att jaga. Jag tyckte minsann att hon skulle jaga isbjörn ett tag. Med tanke på... Isbjörn? Kunde... Nej, det tror jag inte hon skulle jaga. Isbjörn finns inte. Nej. Men jag menar, ja. Det är bra pengar för djur. Ja, bra skottpengar. Det är det. Ja, det är bara synd att jag inte behöver några djur. Nej, men staten behöver alltid en päls. Jaha. Men det är ju bra att sälja. Till staten, sälja vidare. Så han säljer annat. Nej, vet ni vad? Han lutar sig fram mot de där lårarna, så fiskar han fram en banan i varje lår och så delar han ut en till i var. Åh! Ni sitter nu med varsin banan i handen. Aj, alltså. Luktar på den och känner. Men ni noterar också att han snodde en från Gyllenkreutz lår också. Han tog en ur varje. Ja. Men det är mer okej. För att det går ju nu till oss. Jag ska nog inte äta den här. Jag tar den. Nej. Jag kan här kan man göra gröt på.
krök. Om du nu ändå inte ska äta den så kan väl jag få äta den. Du är så glupsk. Ge mig flaskan så får du min vad heter det? Banan. Okej, okay, ja. Jag tar en flaska och ger till honom. Okej. Okay. Tack. Två grötar. Nu räcker gröten till dig också. Ja. Till mig. Är det mig du pratar med? Ja. Ja. Ja, ja, men vilka är det som tar emot varje gång han bjuder på sprit? Ja, jag tar emot. Jag doppar, jag testar att doppa en banan. Ingrid, det håller så nykter eller? Ingrid litar inte på främmande män som gjorde på drinkar, för speciellt inte sjömän, för att hon har tillräckligt med historier. För han fiskar ju fram mer och mer sprit hela tiden här. Så att det... Åh, suveränt! De segar till lite. Blir gladare och gladare. Börjar berätta lite skrönor om alla färder han har gjort. Och han berättar om det här enorma projektet de håller på. De håller på att gräva en kanal genom hela Sverige. Mm-hmm. Göta kanal. Men har du inte tänkt på det? Att när den är klar så kommer du inte tjäna lika mycket på att åka hit med bananer? Ja, eller så blir det en kortare färd. Vet du? Jag behöver inte spendera så många veckor runt kusten. Så att det, jag tror det kan bli bra för en annan. Kanske, kanske inte. Eller så kommer staden. Kanske inte tjäna lika mycket på varje färd, va? Men ja. Sen vet jag inte, som sagt, alltså, om det gräver så tror jag inte att den är klar för jag är i pension. Vet du? Då har jag dragit mig tillbaka. Du vet, jag skär ju guld med. Det var det bra. Ja, det går bra. Det går bra. Jag har inte problem med att pojkvaskrarna dör. Nej, det, vad skulle det göra dig för? Han hittas drunknade. Nej. Men det var någon här på båten bredvid som sa att de hade haft problem att rekrytera pojkar. Jag förstod inte riktigt vad han menade. Nej, vi ska dit och jaga ner vad det är där som håller på att dränka de här pojkarna. Alltså, det gäller ju att hålla sig väl med havsfolket, vet du. Man måste ju offra till dem, annars så ja, man får man ju inte vara i fred. Pojkar. För havsfolk. Ska ju inte offra pojkar. Nej, det är det jag menar. Den ska vi jaga ner. Vi ska jaga ner vad det är som dränker de här pojkarna. Nej, man ska ge dem offergåvor, vet du. Alltså rejäla offergåvor, så innan avfärd så klarar man sig. Det är så bra. Inte en banan i alla fall. Ni ser en gestalt komma gående i hamnen. Det är eran vän. Bekänten. Nu har jag vaktat de här så att det inte händer om någonting. Han ser lite bekymrad ut när han kommer närmare och ser er sitta där och gagga, liksom. Det går jättebra, Algo. Ger en fråga om blick till Ingrid som verkar kunna fästa blicken. Jag tror att de försöker köpa mer bananer. Jaha. För vilka... Bananen. För vilka... Pengar då? En vin. Jag tror Karnas. Sällskap på ett svin. Karna pratar, hon har ätit mycket pengar. Jag blandar munken och säger det. Kanske hon kan betala. Men ska jag lite rövare och sen betala med det? Alltså i den andra låren. Eller inte låren, båten. Vi ska för hennes skull vi köper de här, så då är det väl inte mer än lämpligt att hon betalar. De är billiga åket i Göteborg. Jo, det är jag medveten om. Det brukar vara så med importvaror. Jag förstår inte, varför ska jag helt plötsligt betala alla bananerna? Det är ju du som har beställt dem. Och nu säger de att du har mycket pengar. Jag har inte mycket pengar. Slottet har inte mycket pengar. Hon har jättemycket pengar. Jag har inget, jag har gett allt mitt i Sören. Du är riket utav alla, du har ju päls. Det är så mycket pengar så det bara rinner om det. Jag fick de här två bananerna förresten. Skulle du kunna göra lite gröt i den? I två skålar. En till Karna och en att sätta ut på trappan. Ja. Ja.
Det kan jag väl, antar jag. Jag går väl tillbaka då. Så kommer ni med bananerna sen. Du får betala bananerna. Ja, så du hade inte pengar? Nej, jag har gett allt mitt i Sören. Ja, men vet du vad? Vem är Sören? Jag säger inte det här för att jag är full. Men du är en riktigt bra kompis. Vad sägs om att dra ner priset med päls från en utter? Säger du till betjänten eller till han, sjömannen? Han, ja. Förmannen. Kaptenen. Sjömannen? Ja, sjömannen. Vi kan ju bara låtsas att vi är i Göteborg. Åh, ni är alla för trevliga så ena. Ja. Ja. Ska du slå en pruta då, eftersom du ändå suttit här och gaggat en bra stund? Jävla dålig på det här. jag vet. Kom igen. Du har ju en lyckad. Ja. Ja. Jo, men han sänker priset. Ni får det billigare. Nej, så jävla fan. Och eran betjänt ser så tacksam ut att det blev några riksdaler över där. Jag gillar dig. Du är välkommen till Gyllenkreutz. Och så säger vi det då att 5 lårar nästa gång då, och så har du kontanter den gången då. Ja, det säger vi. Ja, det blir bra. Nej, bra det här. Ja, roligt. Gillar dig. Karna från Gyllenkreutz med hennes knasiga polare. På återseende då, hörni. Ja, på återseende. Ja, vad roligt. Ja. Ja. Du, ta med dig en flaska här. Jag har så många ändå. Den sa han det till mig. Till han som hela tiden tar emot flaskan. Ja, ah, visst. Jag tar en. Jag har på att missa det här, så jag är så jäkla full. Nej, det låter bra. Nej, ja, när vi är på väg tillbaka så är jag så jävla glad i alla fall. Alltså, tänk om att jag tror jag lär mig. Jag lär mig att bete mig med folk. Jag har en hel flaska här nästan. Tack vare dig. Ja, alltså. Du är så jäkla bra. Det är så jäkla bra alltså. Jag tar en sup till. Ja, jag tar en sup till. Åh, fy fan vad det bränner. Ja, alltså, ja. Vart är vi på väg egentligen? Ja, jag vet inte längre. Jag tror jag måste tjäna in massa pengar. Er betjänt ser väldigt trött ut att bära den där låren. Ja, jag tänkte precis säga att jag bär den gärna. Det här är min skattkista nu. Min värdefulla frakt. Ingrid, du ser att han inte vill att hon bär den. Men han tänkte inte bära den själv. Liksom. Han litar inte riktigt på en. Någon som stoppar mig, annars så tar jag den. Ja, men du har bananerna i handen. Jag har en bananlår. Fy, fy, fy. Jag brukar lukta lite på den ibland. Så. Oh. Oh. Han luktar inte så gott som den smakar, gör de inte. Nej, det är sant. Nej. Det är ändå på något sätt förknippat. Mm. Nej, jag är jäkligt nöjd. Ja. Vad gör vi nu? Jag ser fram emot den här gröten alltså. Den ser jag fram emot nu. Oj, oj, vad hungrig jag blir. Jag vill nog ha den till lunch allgott. Banangröt. Mm. Ni tar er hemåt igen, eller? Ja. Ja. Tydligen. Ni kommer tydligen till er hem där. Och pojken står fortfarande och spelar fiol. Alltså, det är något sjukligt. Det är något sjukligt alltså. Hörde ni att pojken sa att han spelade för sin pappa? Nej. Igår. I morses. För ett par timmar sedan. När jag pratade med honom så sa han att han spelade på sin fiol. För att hans far skulle hitta honom. Är hans far vilse? Han måste spela vid vattnet. För att hans far ska hitta honom. Jag vet inte vad det betyder, men det låter skumt.
Ljud färdas ju bättre över vatten. Vet du vad? Vi behöver gå in i biblioteket och forska om det här. För jag, när jag pratade med pojken om det så var han inte så vidare informativ. Men biblioteket är rätt informativt. Kan du läsa, Karne? Jag kan läsa. Mm. Jag fick faktiskt en liten utbildning när jag var, växte upp. Kanske jäkla mycket. Jag kan mer än vad jag tror. Jag har läst om varulvar också. Låter som att det är jäkligt massa det. Ursäkta Ingrid. Är du säker på att jag ska göra gröt av den här dyrbara frukten? Mm. Helt säker. Att jag ska få hela bananer till detta. Du får gärna använda flera om du vill. Ja, okej. Okay. Ja. Men du behöver inte. Det var en gåva de två. Och gåvor är ju finast när man ger bort dem igen, eller hur? Ja, ja, absolut. Ja. Nej, men jag skånar det till dig. Nej, inte till mig. Till mig? Till, en till trappan och en till Karna. En till trappan och en till Karna, jag förstår. Två skålar. Vad bra att du förstår. Ja, han kommer ut med en gröt, en banangröt. Du får en tallrik, Karna. Ja. Den smakar mosad banan. Åh. Oh. Han har värmt den lite. Mycket gott. Nästan så att det blir för sött. Mm. Är det ovant? Det är så att det kryllar sig i tänderna och tungan. Och så räcker han över den andra tallriken till dig, Ingrid. Ja, men då går jag ut och sätter ut den på trappan. Mm. Jag vill inte äta upp den då. Mm. Vad är planen för idag? Varför frågar du det om planen när du har tyckts bestämt planen hittills? När planen var att gå och prata med kaptenen för båten, och det har vi gjort. Det var din plan, inte vår. Okej. Nu har jag ingen plan mer. Du har ingen plan mer. Ingrid, det slår ju dig att ni skulle ju prata om detaljer med den här kaptenen. Ja. Det var ju Karna som skulle prata Men de är inte riktigt funktionsdugliga för tillfället, så jag tänker inte riktigt pressa det. Jag kan inte sätta mig och läsa. Ni kan däcka eller spy eller vad ni nu har tänkt göra. Ja, vad är det? Det finns ju en vattenklosett. Så du kan ju gå och krama på slinet ifall du behöver. Jag tror inte det. Ribbing, skäll ifall han somnar. Det vore ju otrevligt ifall du... Ifall du... vad heter det? Drunknar i dina egna spyor. Ja, det har jag aldrig gjort innan. Nej. Det är en sån här sak man bara gör en gång. Om man inte har riktigt otur, gör det två gånger. Wow. Vi får se vem som gör det mest, Karna. Ja, jag har inga planer på att drunkna i min spia. Det är ingen som planerar för det. Men ändå sker det. Mm. Dålig planering. Ingrid börjar gå igenom biblioteket, antar jag. Mm. Efter specifikt vatten... Övernaturligheter, eller? Ja, vattenvarelser som tycker om musik. Yes. Eller spelar musik, eller lyssnar Rolf på musik. Rolf sitter i soffan och halsar resten av spriten, eller tar en lite? Herregud, vi måste spara lite. Alltså, jag ska nog försöka somna lite, tror jag. Okej, du njuter av ruset och värmen från spisen här vid. Karna, vad gör du?
Nej, jag funderar på om det beror på hur full man är. Alltså, hur full blev du? Du tackade jag till ett gäng huttar och jag upplevde som att ni satt en stund och gaggade. Ja, jag drack, jag halsade ju inte i flaskan som Rolf gjorde. Men jag tog med ett par huttar och jag tänker att efter ett tag så började det väl lugna sig och gå ur lite. Mm, ja, men salongsbrusa då? Ja, och det är det bästa tillfället att gå igenom och se försvaret ute i trädgården. Då har man ju som det bästa självförtroendet och är uppåt och är glad. Och har de bästa idéerna. Yes. Mm. Så jag går runt och patrullerar och inventerar just i trädgården och försvars och kollar syn på liksom insyn och icke-syn och staketets vara och icke-vara och så vidare. Då skulle jag vilja innan vi avslutar för dagen att Ingrid slår ett slag för hur kvalitativ litteratur hon får fram till nästa gång som förberedelse. Och Karna gör ett slag för att rusta upp, alltså om hennes kompetens kan rusta upp gården på något sätt. Vad skulle det gå på då? Jag tar learning tror jag, det borde bli det bästa. Ja, men det är väl, learning är jättebra. Det är inte min bästa skill, men titta. Ja, det passar bra. Tre lyckade. Mm. Ska nog hitta något roligt till dig. Nej, jag pushar. Jag är ändå salongsbrusad. Men då får du tillstånd. Ja, jag är battered för att jag snubblar och trasslar in mig i buskar och snubblar på rötter och slår mig så jag blir battered. Mm. Men du lyckas identifiera en bit på grinden. Ja, men du har kommit på där borta vid bron, uppe där de håller på att kasta sten på ungen. Mm. Att där går det ju faktiskt sätta en litet taggtråd. Så att de inte kommer åt och kommer så nära. Liksom. För de har ju krypit ut. Om du tittar på kartan här uppe till höger. Vänta, jag ska kolla. Vad är jag? Mm. De har liksom klättrat ut här på den lilla bron över. Aha. Utanför staketet. Där står de och kastar sten och hämtar sten. Ja, men det går att sätta för där så att du blir av med ungjävlarna. Liksom. Ja, det ska jag göra. Mm. Och jag skriver upp det i dagboken. Ja, idag blir det väldigt mycket rollspel och väldigt lite spel, men det behövs ju ibland. Så, ja. Ni kan dessutom skriva upp att ni har ytterligare 5 riksdaler tillsammans. Usch! Eftersom ni sparade in bananstålar där. Skriver du det på kassan? Eller det kanske är någon av er som har det. Nej, men det är det inte. Det är ju era förtjänst som har det. Får vi sådana här trevliga XP också? Ja, det får ni. Yay! Men jag undrar om jag har min regelbok. Ni får ju ett för att ni var med. Konfronterar du ett väsen? Nej. Ja, visst. Jag är säker på det. Är du säker på det? Konfronterade ett väsen? Ja, tomten. Nej, ni kan inte få XP från honom varje gång ni träffar på honom. Ett okänt väsen, nej. Var det någon som påverkas av sin mörka hemlighet? Nej. Du behöver nog ta anteckningar på dem så du kan använda dem lite då. Mm. Har ni tagit risker för att skydda andra människor? Nej, jag har inte riktigt chansen. Skydda bananerna. Vi såg ju hur många hungriga lyssna blickar som gick där. Alltså, åtminstone 2 ögon. Så Karna, jag fick ju se till att Karna söp ner sig och var distraherad. Så hon har ju inte skjutit någon det här spelpasset. Det är rekord. Jag borde inte skydda alla andra. Alla andra. Har ni lärt er något nytt idag? Spelare eller karaktär? Ja, alltså jag har ju ändå lyckats pruta och fått en social vinst. Mm. Tycker jag att för det är inte så. Vi har lärt oss lite mer om hur import och export funkar och hur präster utvecklar troende till att slava på ett skepp för att de är för snåla.
Bara för att förtydliga, han är inte präst, han är klockare. Han är? Klockare. Vad är klockare? Kantor och klockare var ofta samma. Alltså de jobbade, hade ofta dubbla funktioner, klockarna för. Alltså de, mm. Jag ringde klockan och de var med till kanter i kyrkan. Så är de. Ja, okej. Okay. lärt dig något nytt? Att du lärt dig att du kan pruta, menar du? Mm. Mm. Det låter snällt, men å andra sidan, ni har inte fått så mycket andra XP, så det kan du få för då. Har ni andra lärt er någonting? Ja, men så. Jag hade en massa bananresor och som sagt var det här med präster och att de lurar folk på arbete och liknande. Vi lärde oss leda världen. Jag är snäll mot dig med då. Du får också ett. Snäll och snäll. Har Rolf lärt dig något idag? Nej, egentligen inte. Ingenting. Du har väl lärt dig att karna kan truta i sociala sammanhang. Och att Ingrid har väldigt mycket information om präster. Nej, det har inte varit så mycket idag. Nej, okej. Okay. Inte för Rolf. Har ni utvecklat något i högkvarteret? Det har ni faktiskt gjort. Nu gick ju Karna ut och byggde handlingskraftigt där. Och ni hjälpte till att reparera i början där med. Till slut, lite motvilligt, men... ni får ett XP för det. Har ni gjort något extraordinärt idag? Det har ni inte gjort, säger jag direkt. Nej. Det blev ett lite kortare pass idag. Det blev inte som jag hade tänkt mig det här passet. Men det blev ett roligt spel i alla fall. Det brukar bli så när det blir mycket rollspelande. För då, liksom, då kommer man inte iväg. Liksom. Nej, precis. Ja. Men tack för den här spelningen. Syns nästa vecka då. Det gör vi. Ha det bra. Hej då.